Jag pratade lite om KSAM Sök i morse och jag kommer att dra lite samma bild här igen, men kanske gå in i lite mer detalj. Vi kan ta det från början. KSAM Sök då är riksantikvarieämbetets aggregeringstjänst för öppna länkade data och har varit igång i över 10 år nu. Den innehåller i dagsläget 9,2 miljoner poster från 82 olika kulturarvsinstitutioner. Den täcker de flesta stora museer i landet, men även ett antal mindre. Och tänk på att alla de här har varsitt eget samlingsförvaltningssystem, sin egna register, i vissa fall flera sådana register, som är stuprör var för sig. Och vitsen då med KSAM Sök är att den skördar in metadata från alla de här olika register och system och indexerar dem enligt en gemensam datamodell som KSAM Sök bestämmer över. Och sen länkar ihop dem och publicerar dem som öppna länkade data. Fair data som vi också har pratat om. Den förser dem också att tilldela ut beständiga URI:er som funkar som identifierare och som adresser, beständiga länkar för de här posterna. Och gör det som maskinläsbar data som är sökbart via ett API. Så tillämpningar och applikationer kan byggas på KSAM Sök och använda den datan som kommer in. Ja, än sen då, alltså varför ska vi bry oss om det här då? Vad är det för till nytta för er? Som en aggregeringstjänst, det här innebär då att genom KSAM Sök så kan man söka tvärs flera olika datamängder på ett och enda ställe. Man behöver inte vända sig till varje museum för sig om man vill hitta poster som handlar om samma sak, fast kanske är lite utspridda över olika organisationer. Så det finns en ingång där man kan söka tvärs allt. Eftersom det använder ett API och publicerar strukturerat maskinläsbar data, det innebär att man kan återanvända det, man kan bygga tillämpningar och appar på den här metadatan som skördas in. Eftersom det finns persistenta URI:er, de funkar både som unika identifierare men även är upplösbara. Så de är beständiga även om den resursen, den posten som ligger bakom, har flyttats hos museet eller institutionen. Eftersom det är länkad data, det innebär att det beskriver hur olika poster hänger ihop, hur de relaterar till varandra. På ett strukturerat sätt som gör att datorer kan hitta sådana länkar, resonera kring dem och fatta lite av vad innebördet är. Inte bara att det finns en koppling, utan vad det är för förhållande mellan två olika poster. Och sen att det är öppna data, det innebär då att det är licensierat på ett sätt som gör att man får faktiskt använda det. Man har en licens på att ja, men det går att bygga saker med det här, det går att använda det och bearbeta, använda i olika sammanhang. Och KSAM Sök är då byggt på principerna öppna länkade data, som är en del av den semantiska webben. Vad är öppna länkade data då? Vi tar det från början. Sir Tim Berners-Lee som uppfann webben, det var så det vanliga webben, inte den semantiska, men han uppfann även det. Den som vi använder idag. Han har beskrivit öppna länkade data enligt en femstjärnig modell. På lägsta nivån med en stjärna så har man publicerat sin data på webben och man har tillämpat en öppen licens. Men det är inte strukturerad data, det är typ en PDF eller en Word-dokument. Det är ostrukturerat, men ändå publicerat med en öppen licens. Har man uppnått två stjärnor, då har man i alla fall strukturerat sin data och gjort det maskinläsbar. Så det kan vara tabelldata som Excel-filer till exempel. Tre stjärnor så har man publicerat dessutom på ett öppet format. Så det är inte ett proprietärt format som bara går att läsa med vissa program, utan det är ett öppet format som alla program kan läsa. Till exempel CSV-tabell. Och det är då vid 4 och 5 stjärnor som det börjar bli lite mindre vanligt. Med 4 stjärnor så har man tillämpat URI:er som identifierar. Och de flesta databaser, de har någon sorts nyckel eller unik identifierare. I länkad datavärlden så använder man just URI:er som den unika nyckeln. Så då har man publicerat sin data, antagligen med formatet RDF eller någonting liknande, där man har tillämpat just en URI, en upplösbar adress, som nyckel i sin data. Men då har man gjort det länkbar data, det går att länka till. Men det är först vid 5 stjärnor att man har faktiskt uppnått
länkat data. Det är då att man själv länkar ut och återanvända andras resurser. Att man förhåller sig till omvärlden, till andras data. Man har länkar ut. Man förhåller sig då inte bara till andras poster utan även till gemensamma begrepp, gemensamma terminologier som också har publicerats ut på webben. Öppna länkade data består då av i princip två beståndsdelar, då, den öppna biten och den länkade biten. Och vi tar den öppna biten först för det är enklast. Öppen data det innebär helt enkelt att man har satt en öppen licens på det eller att man har rättighetsmärkt det som öppen. I KSOM-sök indexerar vi och skördar vi bara metadata, det vill säga att när man har en bild till exempel, vi håller inte den bilden, vi håller bara metadata som beskriver den bilden och en länk till den bilden. Och all sån metadata som kommer in till KSOM-sök, vi har krav på att det ska licensieras enligt CC0, vilket är Creative Commons mest öppna licens. Man mer eller mindre avsäger sig alla rättigheter med CC0. Men det gäller bara metadata. Men det är ett krav hos KSOM-sök eftersom om man inte har licensierat metadata på ett toköppet sätt, man hamnar väldigt snabbt i en situation där det är väldigt svårt att kombinera det med andra datamängder. Och det är det vi vill, att man ska kunna kombinera datamängder inte bara inom KSOM-sök utan även med externa också. Så CC0 är det krav på i KSOM-sök. Men sen när det gäller själva innehållet, så själva bilden eller i det här fallet då i Urdas fall fältdokumentationen, fältdatabaser. Det är också ett krav på att det måste finnas någon sorts rättighetsmärkning. Det behöver inte vara CC0, det kan vara en annan rättighetsmärkning. Vi tillåter till och med att man förbehåller alla rättigheter. Men det måste vara någonting där. Vi föredrar förstås öppna licenser för då underlättar det återanvändningen. Gärna till exempel en CC BY-licens som kräver bara erkännande vid återanvändning. Så det är den öppna biten att man sätter en öppen rättighetsmärkning på sin data. Sen den länkade biten. Ja, den webben vi använder dagligen i våra webbläsare, det består av en nätverk av dokument som har länkar dem emellan. Så en webbsida kan länka till en annan. I länkad datavärlden det funkar likadant, fast det räcker inte bara med att det finns ett förhållande mellan två dokument, eller i det här fallet två dataposter, utan man ska beskriva även vad det är för förhållande. På vilket sätt hänger de här olika sakerna ihop? Så har man en post om en bild, då ska man beskriva att just den här bilden, den avbildar lämningen som den avbildar. Eller att ett dokument beskriver den. Eller att en post om en person har ägt eller använt något föremål. Så man beskriver liksom på vilket sätt saker och ting hänger ihop. Och man kan även beskriva identiteten mellan poster. Till exempel om två olika källor har poster om samma sak. Då kan man, det är helt okej. Man kan ha liksom två poster som beskriver samma sak. Men då ska man tala om att men den här posten den handlar om exakt samma instans som något annat. Som kanske ligger hos någon annan institution. I KSOM-sök då, och särskilt i Urdar, det innebär att KSOM-sök blir plattformen som förvaltar de här förhållanden för Urdar och för andra datamängder. Att det är hos KSOM-sök att man har de här kopplingarna mellan till exempel ett fynd och lämningen där den hittades, dokument och lämningen eller uppdraget som den beskriver. Och se till att alla poster befinner sig i ett större sammanhang som är större än bara den databasen eller den institutionen som förvaltar just den posten. Och på det viset så kan man publicera data på ett sätt som gör att det är användbart för handläggare, för apputvecklare och för en intresserad allmänhet. Den sortens poster som man kan hitta inom KSOM-sök, det kan vara till exempel lämningar och uppdrag som Riksantikvarieämbetet står för hos KMR. Det kan vara inventeringar, rapporter, fältdata som kommer in med Urdar som ligger i vårt e-arkiv. Fynd, övrig litteratur, alltså ett antal olika sorters data som förvaltas och ligger hos flera olika
aktörer. Men meningen är att vi ska ändå kunna sköda in dem och indexera dem och se till att de här länkar, de här kopplingarna finns på ett sätt som man kan få ut på ett vettigt sätt. Och genom att man använder gemensamma begrepp och termer, man länkar till gemensamma vokabulär och ontologier, auktoritetsposter som Åsa nämnde, så kan man se till att man beskriver saker på ett konsekvent sätt med gemensamma termer och vokabulär på den semantiska webben. Och i och med att vi kopplar ihop alla de här poster, det berikar de posterna som kommer in till KOSM Sök, eftersom har man en bild som är lite löst hängande utan något, utan några länkar, trots att den egentligen avbildar en lämning eller ett föremål. Sen kommer den in till KOSM Sök och det finns något annat som påstår att den här bilden, det handlar om just den här. Då plötsligt har den bilden ett mervärde av det. Det hänger inte längre löst, utan det befinner sig i ett större sammanhang. Det är kopplat till den saken den avbildar. Och när vi tänker på länkad data, som Åsa har nämnt, det är väldigt viktigt att man använder sig av gemensamma begrepp och gemensamma aktualitetsposter. Så har man till exempel en post som har en datering till vikingatiden eller som har en lämningstyp i Fornborg. Det är jättebra om man skriver det i text, men det är ännu bättre om man även kan ange urin för ett gemensamt begrepp för just vikingatiden. Och då menar jag inte liksom, ja, i det här fallet, man kanske inte menar vikingatiden odefinierat, utan man hänvisar till en specifik definition. När jag pratar om vikingatiden i den här posten, så menar jag just enligt den här definitionen som finns hos den här urin som är 750 till 1050 eller ja, vad det nu blir. Man är mer specifik och man hänvisar till någon gemensam definition som har publicerats någonstans. Och det gäller inte bara dateringar, det gäller alla sorters metadata man kan använda för att beskriva till exempel lämningstyper och kronologiska dateringar, stiler och så vidare. Och det är lika viktigt att man använder sådana länkar med aktualitetsposter också. Om jag har en post om Gustav den tredje, om jag bara skriver Gustav den tredje i text, att det handlar om honom. Det kan vara oklart eller otydligt för datorer. Menar jag då den här porträttbilden, Gustav den tredje? Menar jag Strindberg-pjäsen, Gustav den tredje? Nej, jag menar personen. Och då hänvisar jag till en specifik URI som är unik för den personen. Och den är publicerad, den finns som en aktualitet. Och om flera hänvisar till samma, då vet vi att vi pratar om samma sak. Att vi pratar om samma instans, samma person. Och det kan man, alltså, det här är ett exempel med en person, men det gäller lika mycket om man till exempel har en bild som avbildar en lämning. Då skriv inte då bara lämningsnumret eller RR-numret, utan ha även urin till lämningen, länken dit, för då kan maskiner också förstå det. Och dessutom lösa upp den urin, titta på datan om just den lämningen. Ja, KOSM Sök är som sagt en teknisk tjänst och det finns inget inbyggt gränssnitt för människor i den. Men det finns ett antal olika tillämpningar och meningen är att det ska vara en plattform som man kan bygga tillämpningar och applikationer på. Kanske den mest kända är Kringla som Riksantikvarieämbetet står för. Många är kanske bekanta med den. Och där kan man söka och bläddra genom alla poster som finns i KOSM Sök och se länkarna som finns. Här ser vi dem längst till vänster. Det här är en lämningspost som har länkar då till och från alla dokument som beskriver den, alla rapporter. Vi har även en ganska ny tjänst också, en forskarplattform som heter Runor. Och det använder bara en delmängd av KOSM Sök data. Specifikt handlar det om runor och runskrifter. Och då är det här exemplet, det kanske inte är jättetydligt att se, men här har vi en runsten från Blekinge. Där vi på Riksantikvarieämbetet, vi har kanske en bild på den.
Däremot så har vi Blekinge museum som har publicerat sin bildkatalog. Och de har massvis med bilder på den här stenen. Och det är tack vare KSM-sök då att vi kan hitta de här länkarna. Att ja, på en av databasen så har vi postat om själva runstenen. På något annat museum i deras databas så har vi bilder på den. Och vi hittar då sambanden och kan visa upp dem så att forskarna som använder den här plattformen kan komma åt all relevant material oavsett varifrån det kommer och var det ligger någonstans. Det finns även mobilappar som har byggts på KSM-sök. Massvis med hittar fornlämningar i min omgivning appar på både Android och Apple. Det finns museiutställningar som har skapats. Som sagt, man får ut mer från KSM-söken det man skickar in, all data berikas. Så det är inte ovanligt att museer bygger sina digitala utställningar för sina egna samlingar på KSM-sök eftersom man får ut de här kopplingarna också som skapas av andra. Och eventuellt i framtiden så kan vi också hoppas att Fornsök kanske kommer att tillämpa KSM-söks API och länka in fler material än det som vi har i vårt arkiv. Trots detta så finns det en del outnyttjad potential i KSM-sök. Vi är väldigt beroende på kvaliteten på data vi får in. Och det är ganska vanligt att det är ont om länkar egentligen. KSM-sök kan inte hitta länkar själva utan vi är beroende på de länkarna som skickas in av våra datapartners. Dessutom så har vi inte lyckats kunna sköda arkeologiska uppdrag in i KSM-sök än. Vi har lämningarna och vi har rapporter, men just mellanbiten, uppdraget, saknas idag. Och likadant fältdokumentationen. Det är också lite frustrerande att eller vi har ett önskemål om att vi ska kunna ha länkar till fynd hela vägen från fyndlistan, från undersökningar till posten hos museerna. För att kunna följa då, okej, men vi har ett fynd som har hittats i samband med en undersökning. Undersökningen är kopplad till en lämning, fyndet har hittat vid lämningen. Vi får in den här fyndlistan och vi kan säga då att den här posten i fyndlistan är samma som fyndposten som kommer in från museet dit det har tilldelats. Och då kan vi liksom, skulle vi kunna liksom förena två poster från två helt olika sammanhang men ändå säga att det handlar om samma fynd. Och man skulle kunna liksom följa det. Men de här bristerna kommer att lösas, eller de flesta kommer att lösas inom URDAR. Där vi kommer att få in fältdokumentationen, vi kommer att få in uppdragen från Fornsök KMR. Och sen kommer vi ta det ännu längre med tack vare Swedigark, som vi kommer att höra lite mer om sen. Och en ny utveckling på KSM-sök. Vi har precis fått godkännande för att vidareutveckla KSM-sök så att det ska ha ännu bättre stöd för länkad data. Ännu bättre stöd för att beskriva just arkeologiska datamängder och arkeologiska begrepp med en ny KSM-sök 2.0. Och inom URDA så kommer vi också bygga ut KSM-söks datamodell så att det har bättre stöd för arkeologisk information. Och allt det här kommer så småningom att öppna upp ännu mer för tillämpningar som är inriktat mot forskare eller handläggare. Meningen är att när URDAR tar slut, att man ska genom KSM-sök kunna hitta och följa länkar mellan lämningar, mellan uppdrag, rapporter, digital dokumentation, fynd. Oavsett var de ligger, oavsett vilken institution eller system de egentligen ligger hos. Allting ska indexeras och länkas ihop. Och dessutom att maskiner ska kunna själva hitta sådana länkar och visa upp dem för användaren. Och tack vare den här gemensamma datamodellen och att vi allt mer tillämpar gemensamma vokabulärer och aktivitetsposter så ska vi se till att de här sakerna beskrivs på ett konsekvent sätt och att man kan underlätta för att kunna kombinera data i KSM-sök som länkar data med likadana datamängder från andra tjänster och plattformar. Och det gäller då inte bara inom det svenska sammanhanget utan även internationellt.
KSM-sök, förutom att vara en självständig plattform, är också den svenska aggregatorn till Europeana, som är en internationell aggregator för kulturarvsdata på europeisk nivå. Och dessutom, så när vi väl får in arkeologiska uppdrag i KSM-sök, vi vill gärna kunna bidra med dem vidare till Ariadne. Ariadne är ett europeiskt plattform för just öppna arkeologisk data. Och specifikt då handlar det om framförallt uppdrag och uppdragsdokumentation. Det är Svensk nationell datatjänst som är den svenska representanten i Ariadne. Men vi har sedan tidigare pratat om att när vi får in strukturerad uppdragsdata i KSM-sök, så skulle vi gärna vilja leverera vidare till Ariadne så att det kommer in i ett internationellt sammanhang. Och då är det ännu viktigare att man använder sig av de här gemensamma ontologier och vokabulära och aktualitetsposter, för att plötsligt så blir det inte bara svenska begrepp, utan det blir internationella begrepp, och då är det viktigt att det är inte bunden till ett språk, utan att man använder något språkneutralt maskinläsbar begreppsmodell. Ariadne dessutom står för och förvaltar ett antal sådana vokabulärer för just arkeologiska begrepp som är bland de som vi vill använda i Svedigark, i Urdar och i KSM-sök. Ja, jag hoppas att det ger en tydlig bild av hur KSM-sök är tänkt att kunna bidra till Urdar och hur det befinner sig i Urdar-sammanhanget. Det är inte helt lätt om man träffar det för första gången, men meningen är att KSM-sök ska kunna förena alla de här olika källor och datamängder på ett begripligt sätt som man sen kan bygga vidare på och återanvända.